hunden. Mamma får säga. Nej. Hon går och drar hunden och drar sig fast. Oj, vad stark hon är. Hon kryper snart. Alltså det är ju... Hon kräver sig riktigt så fäckligt. Man vet inte om jag ska ta vägen. Åh, oh, vad duktig du är, sa att ni gjort. Hon slår hon och trycker upp. Ja, hon naktar sig för stolsbenet. Ja. Oj, nu försvann han. Vart är han vägen? Vart är han vägen? Han kom bakifrån. Oj, ej mambo. Hon ramlar inte över, eller hon? Nej, hon kan. Hon ligger där och posar lite. Hon balanserar. Hon ligger i en sneplanka. Lite styrka till sen. Stabilitet sen.